Mm, vilken klar luft. Ja, det rensar ut sig. Det rensar ut sig själv. Vad är större? Fienden när hur gör sig själv. Ja Är lite så. Inte så jävla lite heller nu för tiden. Nej. Det är allmännas fiende nummer ett. Den djupa staten. Lite fantomenvarning på det där nästan va? Mm, fast omvänt då. Mm. Ja. Vilka tider. Vilken utveckling. Mm. Det är lite olika roller som kryper fram medialt sådär. Ja, det får inte bli för töntigt. Man får inte skräna för högt om... Ja, Taylor Swift kanske. <laughs> Nej. Nej. Man får inte... Det där blir inte, var inte populärt det där med fotbollstränarna. Så. Nej. Nej, men man vet ju andra sidan inte. När Donald Trump säger att han hatar Taylor, Taylor Swift och det cirkulerar reels om att hon uh, är ingen psyop, hon är ingen psyop. Okay. Men om det där är en psyop då? Finns det möjlighet att det finns fler psyops? Eller? Är den väl tilltagen? Hör, vem har skrivit låtarna by the way liksom? Är de del av det svenska musikundret, kanske? Ja. Polarpriset, minsann. Mm. Ja, man vet ju inte. Gamla Stitch, liksom. Mm. Mm. Jag hade glassfabriken en gång i tiden, så där, på Djurgården. Djurgårdsslätten. Och, och Nordsköldsgatan där. Mm. Fan. jag brukar åka med sån här och och glassbilar och sådana men Jag brukar ta den där leveransmoppen och åka runt lite på Djurgården mellan varven. Typ ofta. Så där. Jag brukar åka förbi hans hus för att titta. Jag har aldrig sett något så jävla nedsläckt, konstigt igenbommat skit alltså. Mm. Dyra kvadratmedelpriset blev det på det också när de sålde det. Man undrar ju lite vad som för sig gick där egentligen. Och hela taget hade jag en idé om. Det här var ju tidigt 90-tal någon gång. Det där märktes, luktade nästan konstigt om det där. Alltså. Ja. Den låg ju liksom på kanten där. Eller, ja, upp mot Skansen. Alltså Höjd ovanför Skansen-ingången, den stora. Mm. Det där var konstigt. Tänkte mycket på det där. För det var en väldigt säregen äh, miljö. Han von Knorring var överståthållare där. Willy och... Lindgren på Gröna Lund körde jämt på fyllan. Inte så sällan <laughs> i alla <laughs> fall. <laughs> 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 Ibland till och med rakt in på uteserveringen på Karl Mikel som en av restaurangerna hette. Ja. men gjorde inte så mycket på den tiden. En gång kedjade han fast sin Merca. Han en våning på Andra eller tredje våningen på, på Strandvägen. där. Jag var rädd för att få den snodd. Alltså. Mm. Ja, det var mycket speciellt. Alltså. Mm. Det är speciella tider. Ja. Ingenting är längre som förut. Alla gamla sanningar är slut. Alla gamla sånger, de var vals, stämmer inte alls. Ja. Det går igen liksom, det går om. Mm. Det är en ny vecka. Mm. Det är mer, garanterat mer händelserik än föregående, vilket kanske inte är någon sån där jävla avancerad prognos. Men, men, men jag tar den ändå liksom. Och, så här när man får sitta i sin ensamhet här och... Och Konrad jobbar över i natt igen alltså. Mm. Faktiskt. Ja, det är lite konstigt allting. Eller inte, kanske. Det kanske är bra och klart egentligen. När man tänker efter. Det kan ju vara så också. Det är en ny vecka, hur som helst i alla fall. Och det är måndag och det är dags för ett... Ja, sådär. Och svenska medier har det inte så lätt. Det verkar ligga som en sordin över stämningen. Lite grann en... Jag vet inte. Ja, eftertankens kranka blekhet eller kan man säga krassa rent utav i det här fallet. När det gäller dem. Det verkar ju så, inte som att de ges så mycket space liksom för att hålla på längre. Nej, det gör de inte. Det gör de inte. Men först så ska jag som alltid tacka för ert deltagande i det här folkbildningsprojektet och det är fantastiskt och det är en förutsättning. Det en förutsättning för vad som ska ske i det här landet framgent. Och det vill inte säga lite, kan jag meddela. Nej, det är det inte. Mm. Några måste bära spjutets spets liksom. Mm. Fantastiskt. Ni ska som alltid också ha ett väldigt, väldigt, väldigt stort och varmt tack för gåvor på Swish och på Patreon. För att ni fördjupar er på när och ni hakar på Telegramtjänsten. Ni är fantastiska. Ni har gått en lång, lång väg. Ni har kommit långt med er själva i er egen utveckling. I vad som, till vad som komma skall. Mm, så kan vi säga. Ann Heberlein vet ni ju att jag brukar eh, ja, där lite grann eh, hålla fram då. Mm. Det där är lite speciellt alltså. För om man säger så här, det är eh, inte Karl Norberg år 2000 om vi uttrycker det som så alltså. Nej, nej, det är inte en möjlighet alltså. Ja, okay, ah, men jag, jag ska säga så här 2007 i alla fall kanske. Jag, jag vet inte, men det spelar roll. Liksom. Mm. Det är länge sedan i alla fall som... som mm. Men innan dess så, ja, jag vet inte faktiskt. Ann Heberlein lämnar Moderaterna uppdrag som stabs och budgetchef för partiet i Region Partiet i Region Skåne med odlarverkan skriver hon på sociala medier. Det saknas ömsesidigt förtroende. Ja. Mm. Det är ju konstigt. Ja. Skriver hon på Facebook där hon även uttrycker att hon under åren ja, som anställd av Moderaterna varit begränsad i sina möjligheter att tänka, tycka och skriva fritt. Ja. Det är ju det, liksom. Mm. Och det finns ju inte en enda feministhoppa som sätter sig upp mot Evelyn. Säger Eberlein så, så är det så i många sådana här kretsar. Och jag vet inte. Det kan ju vara så att den här med feminismen och alla de här idéerna om genusvetenskap och patriarkatet och alla sådana här varianter, trots allt ändå till sist kommer att koka ner till att det finns bara människor, det finns bara beteende. och beteenden. Jag är väl den människan i det här landet, i fall och, och kanske i en hel del andra länder också som med en fas då har hävdat att det här är ju helt otroligt att vi inte ska be behandla varandra som individer. Här... Det finns ju liksom inga rättssystem som pysslar med det här kladdet med kollektiv bestraffning och, och indelningar. Det är ju liksom mot själva det logiska fundamentet i... Ja, inom juridiken. Mm. Det här kan man ju tänka sig. Ja. I inlägget lyfter han Heberlein att hon under längre tid känner sig allt mer obekväm med Moderaternas politik och lyfter däribland samarbetet med Sverigedemokraterna. Och... <hör> det kan man väl i och för sig göra, men det är väl ingenting som skiljer Moderaterna så i sak från Moderaterna. Möjligtvis då så att det finns ett antal Sverigedemokrater som fortfarande eller som har heden och karaktären i någorlunda behåll. Det finns det alldeles säkert men ja, några är ju lite annorlunda där har vi kommit fram till. Mm. Faktiskt då drar inte gränsen vid samarbete med Vladimir Putin till exempel utan han ska helt enkelt Om intet göra så Rysslands naturtillgångar skall tillfalla, tillfalla Sverige. Ja, Det var mycket bättre förr alltså. <laughs> ja, jag vet inte faktiskt om det var det, jag tycker nog det var sämre, faktiskt, men ändå. Framförallt är det partiets regionala prioriteringar som gjort henne obekväm. Det finns inga förslag, inga visioner, ingen handlingskraft, skriver hon. Och det här med fantasier och visioner, är inte det en förutsättning för hon att kunna åstadkomma någonting, i alla fall någonting positivt i framtiden. Det kanske man inte ska sakna, men jag vet inte om partiramar är främst syftande till visioner och förslag, handlingskraft, idéer och sådär. Det kanske främst syftar till partisering i förhållande till motpolen inom den partipolitiska kulissen. Det kan ju vara så. Och Kanske är det så att den svenska befolkningen håller på att upptäcka det. Det spelar ju faktiskt ingen roll hur man röstar. Det är lite grann som i USA det här med, med republikaner, som är Rhinos, alltså. Mm, republicans in name only. Mm. Det, kanske, det fenomenet kanske finns även i Sverige. Det kan vi ju inte vara säkra på att det inte gör. Nej. Det kan vi nog inte. Nej. Gruppledaren ja, Anna Jenke då regionråd för Moderaterna i Skåne menar att beslutet handlar om att samarbetet inte fungerar. Vi hade ett möte i fredags där vi kom överens om att gå skilda vägar. Vi har inte ett förtroende för det längre och det är viktigt att man har förtroende för varandra inom politiken och att man kan Samarbeta, där har det brustit, säger Anna Jänke tills SVT Nyheter Skåne. Mm. Hon har ju skrivit en del nu på senare tid i Svenska Dagbladet, någon serie. Där det var någonting om, var inte det lite genusbetingat och sådär Och, och då gällde det här med eh, män och kvinnor och förväntningarna på motparten i relationer. Var det inte så? Jo, det var det bestämt. Faktiskt helt jävla bestämt. Ja. Det var något med det där som gjorde att vi reagerade. Vi tänkte... Ja, det kanske är så att det är individer det här. Och, ja, parrelationerna är någonting som har att göra med individerna och deras relationer. Och sen tog vi upp det här med relationer. direkt. Det var konstigt. Vilken ordning va? Mm. Som vore en slags Guds försyn. Mm. Ja, Gud, Allt, allt är ett. Ja. ja. kan man ju tänka på i såna här sammanhang också. Ja, allt är absolut, annars är det ju inte allt. Nej. Mm. Det där är lite konstigt. Ja det kanske man ska tänka lite på det. Faktiskt. Ja. Och Peter Eriksson han har snappat det här naturligtvis som han så ofta gör. Och enande över partigränserna på gång här också. Ja kanske så kan man säga eller kanske riv pyramiderna eller ta bort gränserna kanske. Behöver vi... Om vi säger så här, att partiseringen är ett hinder för visioner, fantasier, idéer... Mm. Då kanske inte vi inte främst ska ägna oss åt att hålla partierna igång. Det verkar ju jättekonstigt. Det verkar ju rent kontraproduktivt. alltså Jag vet inte. Möjligen, möjligen, möjligen så är det tid nu för att eh, göra upp. Vem är det som har tjänat på det där? Jag, uppenbarligen är ju den part, om det finns en sån part som ägnar sig åt att härska genom söndring, så är det naturligtvis en varm förespråkare för att man, ja vad ska vi säga? Mm, man håller sig till en partilinje. Ja. Ja. Låt säga om vi tar Sverigedemokraterna som exempel för att koppla till Hanning Eberlein. Vem är det egentligen som ordnar de här migrationsrörelserna? Egentligen? Hur kommer det sig att det blir så där? Att folk börjar flytta på sig? De här konfliktzonerna, varför uppstår de? Mm. Har naturresurser med de här konflikterna att göra? Mm, typ, då. Mm. Är det de, varför är det de så intressanta de här naturresurserna? Kan man tjäna något på dem? Ja. Det verkar så någonstans i alla fall som att det finns någon form av enskilt vinstmaximeringsintresse. Underliggande i hela frågan. Mm. Ja. Jag vet en gång när jag, var på en, när, jag tjatar, när jag var på en anställningsintervju för MUST då som chef för Afrika, Asienavdelningen. Så var de som var, gjorde, tog, eller gjorde intervjun med mig eh, väldigt glada över det här. Att jag tog upp det här med, med strategiska naturresursflöden och strategiska förträngningar. Och, och, och sen gick jag ju in på det här med pengarna. Det var de inte kanske. Jo, det var de. Det var de faktiskt. Mm. Ja, det är ju konstigt, alltså. Mm. Faktiskt. Genus, ja. Inget text, Testomax här inte. Alex Schulman, det är riktigt otäckt. Jag blir inte arg längre. Nej. Det börjar med en telefonkö till SAS kundtjänst. Vi tar emot ditt samtal i turordning, meddelar en kvinnoröst. Din plats i kön, drog vi till med förra gången, är 62. Nä. Det var vänliga nog att spela musik, men jag väntade ett rätt olustigt blinkeplånk som gjorde att det kliade i öronen. Efter ett par minuter kom rösten. tillbaka. Min plats i plats Kön är 62. Jag förstod därmed att det här kan ta tid. Men det är väl inte hela världen. Jag kunde syssla med lite annat ta disken, lyssna på den burkiga musiken disken, och följa hur det i snigelfart närmade sig min tur. Det tog så lång tid att det slut fick ett egenvärde. Det var fascinerande. En sån här telefonkö får man kanske bara uppleva ett par gånger i livet. Jag skrev SMS till vänner och berättade mig. Så till slut. Det hade blivit mörkt och utanför fönstret och musiken bryts. Jag kopplas fram och så kopplas jag omedelbart bort. Jag hör ett litet klick bara och sen är linjen död. Samtalet är över. Det lustiga är att jag nästan kände ingen vrede alls. En liten irritation, alltså ytterpytte bara. Ah, Far i är som att åka över ett fartgupp. Det kittlar till i magen men det lägger sig ganska snabbt och jag får ringa igen. Några dagar senare hann jag inte äta någon frukost och går till ett bageri efter att jag lämnar barnen på skolan. När jag kommer fram ber jag om frukostpaketet. Kvinnan meddelar mig nästan i någon slags triumf att den är slut. Jag tittar på klockan, den är 8.30. Jag frågar henne hur frukostpaketen kan vara slut fast det är så tid i morgonen. Hon tittar på mig häpet som om jag vore fullständigt galen och säger Ja du, vi har ett visst antal och de tog slut innan du kom. Hon synar mig från topp till tå och säger Jag tror att det är så. Jag ser det nu. Du håller långsamt på att bli en tant. Jag blir mest nyfiken. Jag frågar om hon inte skulle kunna tänka sig att öka produktionen av de här paketen så att det räcker längre tid alltså. Ja, det skulle i så fall gynna både bagerit och kunderna. Hon hinner inte svara. Hon har fullt upp med att berätta för kunden bakom att frukostpaketet är slut. Det undligaste, eller mest undliga menar han nog. Men ja, jag blir inte arg. Jag förstår inte varför. Jag kan inte begripa mig själv. Det är otäcka dagar. Ett slutgiltigt bevis på att någon, något inte står rätt till inträffar på Gotlandsbåten. Dessa jättelike flytande detta jättelika flytande haveri till skitbåt där personalen satt prestige i att göra och så absolut jävligt som möjligt för alla som stiger ombord. Ja, jag saxar mig fram mellan dårarna och ler milt åt deras försök att förstöra mitt liv. De försöker jävlas på alla möjliga upptänkliga sätt. och Jag känner ingenting. Varför gör jag inte det? Vad hände med min vrede? Jag skrev ju en hel bok om den. Jag skulle ju undersöka den, gå till botten, bli av med giftet som rann i mina ådror. Eller, eller vad det var. Det var ju så viktigt att avgöra vad hände för något. Jag frågade min fru om hon vet varför jag inte är arg längre. Hon läser mycket och vet att berätta att i medelåldern minskar mannens testosteron i kroppen. Hon säger att det här sker för alla män, men i olika grad. Och kanske är det så, säger hon, att jag är en av dem som verkligen lider av ett akut läckage av testosteron. Jag kanske, ja, kanske är en av de där männen där testosteronet håller på att utplånas fullständigt. Och hon synar mig från topp till tå och säger. Jag tror att det är så. Jag ser det nu. Du håller långsamt på att bli en tant. Ja, yes, så säger jag. I vanliga fall skulle jag blivit ursinnig, men nu. Jag känner ingenting. Är inte det konstigt? Alex Schulman. Så här. Ja, vad är det här för något egentligen? Det kan man fråga sig verkligen. Mm. Det finns massa olika idéer om vad det här kan vara för någonting. Och ja... Konstigt alltså. Och Alex kanske vill bli olblygt förklara för sina läsare att det här med Känslomässigt utagerar vid varje tillfälle som inte passar ens egen intresse. inte alltid gagnar allmänt bästa i längden sig själv. För tante kan ju också vara arga. Arga tanten är ju ett epitet sen länge. Ja, jag undrar det. Det här handlar mer om test och frågor. Eh, om vi säger så här då istället. Om vi vill ha en fullsam och lydig befolkning. Mm -hmm. mm. Ja, ja. Mm. Inga känslor i livet. Nu får ni ursäkta, nu måste jag torka ögonen medan ni koncentrerar er och svarar på den frågafrågan. Fråga. Den fråga, här alltså, frågornas fråga. Vad vore livet värt att leva utan känslor? Zip. Nada. Ja, det där är ju konstigt. Mm. Ja, jag vet inte. Konstigt. Ja... minst misstänker att kvinnor får testosteron genom sina vanor att kö köpa utvalda produkter för kvinnor och män för östrogen från manligt förespråkade alster. Smink för kvinnor och parfym för män, och så vidare. Kan de ha varit så jävliga? Mm. Jag vet ju inte, faktiskt. nej, Nej. Uh, och utöver det då bankar man in medierna in då i hjärnorna på folk att kvinnor ska bli män och män ska bli mer lika kvinnor. Uh, så verkar hela världen mättas av information och blir mer och mer härdad av alla hot och galenskap som skriks ut. Uh, efter ett tag blir människor immuna resistenta mot det mesta. Vilket för mig verkar vara farligt i slutändan. Då ingen reagerar även om ett världskrig står på tröskeln och vill in. Ja, Det måste till något riktigt extra hemskt för att få igång människors reptilhjärnor och efter det starta om i verkligheten och tänka själva. Ja, Det finns massor att ta reda på varför exempelvis Alex inte känner sig rädd i det här läget. Nej, han känner ingenting. Ja, Men han om någon borde vara skräckslagen, eller vem är han egentligen? Ja, det kan man ju fråga sig. Det är motiverat att fråga det faktiskt. Han verkar tajmad helt enkelt. Mm... Och ja... Konstigt. Mm. Sen ska vi inte gå in på de här endokrina funktionerna. för att, Det är lite olika helt enkelt. Verkligheten och vad som teoribildningarna har gjort gällande i medierna. Det är färre galna yxmördare <laughs> än man tror i verkligheten. Som, om man säger så här då. Alla har väl klart för sig då att ja TRT heter det ju nu. Testosteron Re Replacement Treatment där då. då. Mm. Jag tror det är det vi ska titta lite på eller tänka lite på. Kommer att komma närmare Sverige. Ja, jag tror det. Jag tror att det kan vara en grej alltså. Ja, vi får kanske hjälp med, med, med den delen från förvaltningsassistansen. Jag vet inte hur det där... Det måste i alla fall vara någon form av fri rörlighet, för det är man ju frihandel i andra sammanhang. Och nu visar det sig att läkemedelsindustrin kanske inte alltid har varit alltigenom sanningsenlig för samhällets bästa. Nej, de har nog främst sett till sin egen vinstmaximering. Det tror jag. Ja, jag tror att det är så. Det är vågat i och för sig. Då. Mm. Ove Norberg eh, undrande som alltid och det här kanske möjligen har använts för att neutralisera en befolkning och, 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 ja, och Thomas Gyller kopplar direkt där och, he, he, liksom, och ja, undrar om Öster och vårt dricks, dricksvatten är en slump. Ja, ja. Ja, och, och om inte skulle säkert någon ruskig diktator vilja kunna göra det i alla fall, kommer Ove då med. Och, och det får man väl säga, så kan det ju vara alltså. Och, ja, var säker för att osäker, är bäst alltså. Sätt, på sätt och vis ibland i alla fall, men inte alltid. Och ja... Och det är vattnet, det är vattnet, det är vattnet. Bara vanligt vatten. Ja, inte bara kanske, och inte alltid och inte överallt. Nej. Nej. Och Boris, en katastrof av episka proportioner i Svenska Dagbladet. Och, och inte bara gamla fina Borea äss där alltså. Nord på Doggerland -dog där alltså. Nej, Doggers Banka där. Vindkraftverken. Ja. Byta namn? Ja, jag vet inte. Watch the water sa alltså, jag. Minst åtta människor har mist livet i ovädret Boris, som härjar i delar av Europa. I Tjeckien saknas flera personer och hundratusentals hushåll är utan ström. En person har drunknat i Polen till följd av stormen Boris, som har slagit till med full kraft mot flera länder i centrala och östra Europa. I Tjeckien saknas minst fyra personer och i Österrike har en brandman omkommit i översvämningarna. Sen i torsdags har bland annat Österrike, Tyskland, Tjeckien, Ungern och Rumänien drabbats av Hårda vindar och kraftigt regn. Mer regn väntas dessutom fram till åtminstone måndagen idag. Alltså. Mm. I Polen har premiärminister Donald Tusk utöst, utlyst nödläge för stora områden i sydvästra, sydvästra delen av landet, Bland annat Krakow. Och En damm nära gränsen till Tjeckien brast alltså. Ja, det var ju konstigt. Man hittar... Om man söker på namnet på den där, då det kommer till det sen. så... Ja, och så tar man ABB där. Då hittar man lite grann på något språk så där det finns kopplingar. Men det verkar, som man brukar säga, skrubbat. Jag vet inte, för det är ju mycket annat som händer i samband med det här. Och, och Nasdaq och Donald Trump och... Ja, varför inte Kamala Harris också, då? och valsen och så vidare. Och så vidare, och så vidare. Ja. Ja, konstigt. Liknande scener Det utspelar sig drygt två mil därifrån i orten Jesinik i Tjeckien. Landet kallar in omkring 100 000 brandmän för att hjälpa till med räddningsarbetet. Och på söndagen uppges ovädret ha lämnat 250 000 hushåll strömlösa. I staden Oppava har floden med samma namn svämmats över och var femte invånare, mer än 10 000 personer, har evakuerats. Under lördagen hittades fyra personer döda i regionen Galati i sydöstra Rumänien, där 5000 000 har skadats av regnmängderna och ytterligare två personer bekräftas döda där på söndagen. Jaha. Det här är en katastrof av episka proportioner, säger Emil Dragomir, borgmästare i byn Sloboča-Conaci, där 700 hemma är översvämmats. Mm. Ja, jag vet inte. Det, det är väldigt mycket vatten som rör sig här och var. Ja, jag vet inte. Kanske befolkningarna tycker att det är väldigt viktigt att besegra Ryssland just nu. Eller kanske de inte tycker att det är riktigt lika viktigt. Nej, kanske. Det vet vi inte något om alltså. Nej. Ja, är det US som leker vädergud med sina antenner? Ja, Malmbros. Ja. Eller är det någon annan? Mm. Vad är det mest fredliga sättet? Vad är den skademinimering som har högst verkningsgrad med avseende av på kollaterala skador? Mm. Ja att låta det hetsas på där för att bli någon form av storkonflikt i Centraleuropa det är jag inte övertygad om att det är den bästa lösningen. Nej. Även om den så att säga kanske inte är sådär våldsamt möjlig. Nej. Nej. Ja, är det man-made så får vi nog utgå ifrån att det här är någon form av tecken på att det... Man ska nog inte gå ända dit hem till att det blir krig så i någon form av reguljär omfattning i alla fall på det viset. Nej. Det får nog bli events alltså. Mm. Så är det nog ja. Jaha. Och oljefonden naturligtvis. Norge har inte råd med stöd åt Ukraina. Eller rättare sagt Norge har råd med stöd åt Ukraina. Klas Arvidsson, känd skribent i Svenska Dagbladet. Ja. Eh, kan, oljefonden kan ju inte finansiera allt men stöd till Ukraina är en investering i framtida europeisk säkerhet. Det här är en text från SvD Ledare alltså. Ja, ja. kanske man ska tänka på när Everline avgår här nu. Ja, den norska regeringen ska överlägga med partierna i Stortinget om biståndet till Ukraina. Frågan är om det ska öka. När Arbetspartiet och Centerpartiet överlade med oppositionen i våras blev svaret nej. I somras uttryckte statsminister större en sval entusiasm med orden att stödet utöver det som redan utlovats inte kunde uteslutas, självklart borde ha varit naturliga svaret. Ja, mm. ja de tänker jag kanske inte ge bort sina pengar till det där, man vet ju inte. Nu väntas i alla fall en ökning. På den borgerliga sidan trycker högre och vänstre på. Ja, några gamla trotjänare finns väl kvar i funktion, i alla fall för den djupa statens vidkommande. Måste väl vara så, annars går inte spelet att spela. Så att folk... Ja, det, det räcker inte med folkbildningsmoment då, så att säga. Det måste bort lite, ja, några lager lök till här för det ska bära sig. Ja... Och tidskriften The Economist utsåg Norge till världens rikaste land 23. Annorlunda uttryck har man så att det räcker till och bli över. Landet fullkomligt, fullkomligt badar i oljepengar till skillnad från tv-seriens lyckeland. Det är inte Ukraina lyckligt lottat utan kämpar mot Putinland för att överleva. Att Ukraina vinner den striden är dessutom avgörande för fred och frihet i Europa, alltså även för Norge. Oj oj, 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 det låter åh, mycket när katterna skiter, jag på säga, men det sa jag inte. Norge ligger varken i framkant bland givarländerna som andelar BNP eller i absoluta tal i fråga om militärmateriel. Nej, från officiellt håll hävdas att Norge tillhör de länder som bistår Ukraina allra mest. Fast det stämmer bara om man ska tro regeringens självgoda skryt om det femåriga Nansenprogrammet på totalt 75 miljarder norska kronor för perioden 23-27. 22 uppgick stödet till 10 miljarder. Programmet dröjde och kan knappast beskrivas som särskilt generöst. Verkligheten fångas bättre i form av redan utdelat eller snart på gång-stöd. Ja, Norge ligger varken i framkant bland givarländerna som andel av BNP i absoluta tal eller i fråga om militär materiel. Eh, Ukraine support tracker. I Norden är Norge, bortsett från Island, det land som är minst solidariskt och Danmark mest. ja Därför skorrar det falskt om de uttalandet om att eh, sammen med våra allierade ah, gör vi det vi kan för att bidra till ah, där behovet är som störst. Världens rikaste land saknar inte medel att öka ramen finansprogrammet. Värdet på oljefondens aktieportfölj uppgår till mer än 18 000 miljarder norska kronor. Avkastningen första halvåret 2024 uppgick till svindlande 1 478 miljarder. Ändå agerar Norge som en dumsnål farbror Joakim. Ja, vad jävligt alltså! Va? Norge är sak är ju vår. Varför ryter de inte i för? På Investorkontoret. Ja. Mm. Det är konstigt. Kanske Norge kanske skulle göra som Finland. Mm. Bli mindre av en svensk sak. Ja. En väg framåt är att göra man gör ett uttag ur oljefonden. Visserligen stadgar den så kallade handlingsregeln att politiken bara får ta ut motsvarande beräknad realavkastning, maximalt 3 procent. Undantag kan dock göras enskilda år vid behov av Motkonjunkturpolitik, som under pandemin. alltså. Eh, med Europa i krig borde det vara möjligt för stortinget att öppna för en motsvarande möjlighet på säkerhetsområdet. Syftet med handlingsregeln är ju inte att tära på framtida generationers väl och v, utan ja, är, ja, Att ändra till förmån för Ukraina skulle vara ett uttryck för samma omsorg. i alla fall. Och, ja, det går dock att förstå en otro, eller oro. <laughs> för att undantag blir regel. Finansministern Trygve Slagsfold Vedum tillhör de som ja, med hänvisning till risken för att öppna kranar säger nej till ett uttag ur oljefonden. Ja. Men så vitt jag känner till så är norsk valuta även den då ja, fungerar på samma sätt som andra valutor inom det valutafinansiella systemet. Så det spelar liksom ingen roll. Nej. Däremot så har de ju olja kvar då naturligtvis som är värd något. Ja. Ja, enligt hans bedömning i alla fall det säkerhetspolitiska läget inte tillräckligt allvarligt. Norge är inte i krig. Kort sagt, han förstår inte alls allvaret. betonade betonar dessutom att det ligger väldigt hårt ja, arbete bakom det här. Och, mm, de här med anhopningar av miljarder i fonden och... Ja. Det mest i ögonfallande exemplet på motsatsen är att Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina fick energipriserna att rusa i höjden. Det gjorde Norge till en Ofrivillig krigsprofitör med en uppskattad övervinst 22 och 23 på 1500 miljarder norska kronor. Ja, kanske ska man inte tala om det för då? Mm, de då? Egentligen så i Norge skyldiga de där 1500 miljarderna norska kronor då alltså. Mm. Ja, alternativet till att göra ett i praktiken försumbart uttag ur oljefonden är att omprioritera för att därigenom kunna tillföra Nansenprogram med ytterligare medel. Ja, att som vd ska prioritera här och nu inom ramen för det ordinarie budgetarbetet. Det underlättas ju dessutom när klir, när klir, statskassan kan hämtas från oljefonden nästan en fjärdedel av vår statsbudget. Norsk politik kännetecknas dock av min, mindre av förmåga att välja bort eh, än att kunna, för att kunna välja till än att vilja servera pizza med allt. Mm. Men visst är det möjligt att prioritera om den politiska väljan finns. Ja, regeringen Kristersson har lagt fram ett treårigt ja, Ukraina-program för 24 till 26 med en ram på 75 miljarder, alltså 25 miljarder per år, och här ingår bara det militära stödet till eh, Ukraina. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, faktiskt. Det är ju konstigt och Jag vet visst vad jag ska säga, men ja, det ska jag inte säga. Mm. Är det så, alltså, illa? Det måste liksom bli bråk om pengar. Lite grann som i relationer i övrigt verkar det vara. Det var inte många som sa det. Var det inte många som sa? Var det det ha Heberleins motståndare det Var inte de inne på det också? Det var väl det va? Att, att, att man skulle ju numera betrakta då det som ja, tidigare i alla fall skulle vara någon föreställning om någon form av kärleksrelation som man naturligtvis inte har gjort på evigheter, men kanske aldrig till och med. Nej. Ja i, i, i vissa undantagsfall har det varit så. Men, men i, i det stora hela så är det en ekonomisk relation alltså. Mm, ett, re, ja, ett ekonomiskt avtal alltså. Mm, konst jag måste dra, dras dit här alltså. Det har blivit något konstigt här. När vi värderar så, så sätt tror jag. Jag tror inte det på det viset. är något smart sätt att det, eller resonera på. Jag tror det är dåligt. Katastrofalt dåligt dessutom. Och I de här ja, Ebernholz-tornen då, eller vad man ska säga, elfenbenstorn kanske. Så finns det ju då sådana här trollkarlar och, och en för detta trollkarl då heter Olsson. Ja, konstigt alltså. Henry Olsson. Han är redo att tala ut om sin tid på Riksbanken. Mm. Och det, han är inte nådig mot räntepolitiken i sin nya bok. Det blev inte bra. Alls, säger han om säger Det sena uppvaknandet. Och, och det får man väl kanske... Ja, vad man ska säga? Vad är det där? då? Ja, man kan ju säga så här, Om han sitter så här samtidigt med åsa Nisse, så kan vi säga så här att Olsson i fråga är en schaman och estradör. Ja, han är i förtroendebranschen, precis som hans chef. Är. Det är inte så att de var i olika branscher när de var där samtidigt. De var i samma bransch. Alltså. Så. Så Chefsestradören och shamanen, han var dessutom en stor hövding inom BIS, Bank of International Settlements, Baselkommittéer. Mm, de som skapar Baselregleringarna som alla banker anslutna till BIS måste rätta sig efter. Och några andra banker finns det inte. Numera finns det lite andra banker men nej, det här är en stor grej alltså. Det är en stor grej. Mm. Ja. Han har alltså beslutat att tala ut om det här. Jag hade ju många år ett uppdrag från skattebetalare och kände att det var rimligt att jag delar med mig av mina erfarenheter, sedan nu. Och I dagarna släpper han en bok om sina åtta år i bankens ledning. Ja, en i den lilla grupp som påverkar hela samhället genom sina Räntebeslut och ja... De, de räntebesluten har ju som bekant ingen koppling till bankernas skapande av lån. Nej, det finns ingen mekanisk koppling däremellan. Det har till och med Mervyn King sagt. Som var chef för Bank of England. Ja. Mm. ja. <tryk> Och han är alltså en av minusräntans största kritiker och därför har han valt Grand Hotellhörnan för intervjun, alltså bara några hundra meter bort. På andra sidan Fyrisån, där i Uppsala, alltså. finns universitetet där Olsson idag är verksam. Under sina år som vice riksbankschef bodde han kvar i sitt Uppsala, en tydlig distans till kollegorna i Riksbankens direktion. Jaha, avståndet är också tydligt i alltså hans nya bok. Redan under sin tid på banken var Olson känd som en av minusräntans främsta kritiker. Ja, Med en halv fungerande hjärna förstår man ju någonstans att det här är, är ingenting som kommer stärka förtroendet för det valutafinansiella systemets inneboende mekaniska funktion och karaktär. Det kan man räkna ut med arslet och en liten kritbit bara. Ja, ja... Nu går han hårt åt flera av besluten som fattades mellan 15 och 23. Riksbankskollegerna, ekonomer utanför bankens vägar men också han själv. Alla får sin släng av sleven i Olssons bok. Vi kan börja med bokens titel. Tiondelarnas tyranni är ett uttryck som Olsson myntade i ett av sina många tal och som fick stor spridning i affärspressen. I boken beskriver han hur uttrycket helt plötsligt kom till honom som ja, under ett besök på badplatsen Silverköparen väster Sala, där han satt på en filt och funderade över sina första 18 månader ja, som en av Riksbankens sex beslutsfattare. Jag upplevde att bland många ekonomer utanför Riksbanken fanns väldigt starka förväntningar på att vi skulle agera väldigt kortsiktigt med räntan, minns Henry Olsson. Mm. Ja, vad ska man säga om en sån grej? Om man reagerar kortsiktigt, det här gick ju ut på hela folkbildningsprojektet att komprimera tidsaxlarna. Så att Det ska göra det visuellt, eller skapa en optik för att människor ska se att det här är en jävla kalankarshow liksom. show och ingenting annat. Mm. Så det är klart att eh, många som inte ens har börjat tänka på det att det här faktiskt bara är förtroendebusiness ja, som leds av schamaner och estradörer Mm. Ja, då blir det ju lite tokigt, alltså. Ja... Väldigt konstigt. Om inflationen under en viss månad låg någon eller några tiondelar under bankens 2 mål ropade många efter räntesänkningar. Allt för att få upp inflationen till exakt två procent. Inget annat var bra nog, resonerar Olsson och var starkt kritiskt. Ja, eftersom de inte hänger ihop, så... Tillväxtkravet på skuldsättningen... Den, ja, den är ju vad den är, efter skuldmättnaden. Det är ju så. Mm. Jag tror att det här är... Ja, det kan inte vara så många verser kvar på den här melodin. Alltså. Och alltså. Även om alla inte kommer förstå det då när det är dags, så är det ju som det är. då. Mm. Ja, han kritiserar inte Ingves eller Tidén. Nej, nej, det kan jag tänka mig. Tidén, han ser ut som en, ja, väldigt konstigt det där alltså. Ja. Man skulle kunna säga att han går nästan för att vara insvuren, precis som vi brukar sitta och tjata om och skrocka åt, jag och Conny där med, med Stefan Ingves, skulle gärna äta en middag med honom alltså. Absolut. Ja. Vi skulle till och med drista oss till att kunna ta oss till Åland alltså. För den saken skulle om det var det. Ja, den saken det gällde. Ja, det är konstigt. I boken riktas alltså ingen uttalad kritik mot riksbankscheferna som han jobbade med, Stefan Ingves och Erik Thedéen. Inte heller mot någon av de andra ledamöterna i direktionen. Men det hindrar honom inte från att ge kängor till sina före detta riksbankskollegor som kollektiv. Ja, Olsson är bland annat kritisk mot att Riksbanken fokuserar inte bara på inflationsmått när den sätter räntan utan flera. Ja, det skapar en otydlighet som jag tycker är väldigt problematisk, säger han. Ja, jag vet inte. Annika Vintz sa att hon hade problem, var, tyckte att pedagogiken var problematisk då i, när det gällde oss, ja, så att besvara frågan på hur skapas pengar. Hon tyckte det var en pedagogisk problematik om inte folk skulle upptäcka det alldeles för tidigt. Och, eh, meningen var nu inte en gång att eh, bara lösa den lilla delen. Därför att det hade ju i sådana fall inneburit att den djupa staten hade funnits kvar. Eh, mer eller mindre intakt då. Utan det här måste göras mer storskaligt i, i organisationen och framförallt mer storskaligt på ett globalt plan, koordinerat, för att det överhuvudtaget ska vara möjligt att han, hantera det här. Och det tror jag man ska minnas nu inför vad som kommer och vad vi befinner oss mitt i alltså. Ja, Riksbankens huvudmått är KPIF och eh, mäter hur mycket och priserna har stigit exklusive räntekostnaderna, men de senaste åren och än idag har Riksbanken också fokuserat mycket på andra inflationsmått, så kallad kärninflation som exkluderar vissa priser, till exempel energi. Och Det är därför vi måste ha den här säcken i det här. Vi måste öka penningmängden. Vi måste öka skuldsättningen. Vi måste öka energipriserna. Mm. Så, de måste ju ta vägen någonstans i det här. Mm. Men det har alltid varit samma gata vi har gått på. Mm. Fast nu är det mera nedförsbacke så nu löper, vi, löper det på här. Vi kan säga att vi åker skateboard och det rullar lite lutar. Och nu rullar det bra mycket snabbare. Mm. Faktiskt. Mm. Och, och det här menar alltså Henry Olsson är helt fel eftersom prisutvecklingen då inte speglar den verkliga inflationen som hushållen upplever. Och återigen, alltså inflationen som hushållen upplever. Nu är det väl priserna ändå som ja, hushållen upplever. Och då är det väl så att säga, en lite annan fråga, tror jag. Va? Det har inte mycket som att göra med inflöde. Eller? Det är den här säcken igen. Hur alltså. går det här till? egentligen? Ja, men är, här. Är det här. Och gör ni inte det så måste ni börja, här. Och det är min alldeles bestämda åsikt att det är alldeles för mycket diskussion om kärninflation. Det är ett väldigt dåligt mått på vad som händer med hushållens levnadskostnader, säger Henry Olsson. Med en fas alltså. Jag betalar el varenda månad, jag betalar drivmedel varenda månad. Varför ska man räkna bort det? Då tappar du kontakten med den grundläggande idén om att inflationsmåttet ska säga någonting om vad som händer med levnadskostnader och människors köpkraft. Ja, om det inte fanns något samband mellan räntan som Riksbanken har som verktyg för att påverka om det, i förhållande till bankernas långivning. Ja, det verkar ju som att säcken håller på att ruttna på något vis alltså. Det där som i, i håller på att börja framträda. Inflation är alltså inte prishöjning. Nej, ja. men en blöt trottoar kan man möjlig konsekvens drister jag mig till att säga nej, det kan det inte heller vara så det men, men i alla fall för att få med folk lite på det. Men man måste förstå att det är olika saker alltså. Det, det är själva grejerna. Alltså. Skälet som Riksbanken ger för att den ibland fokuserar på kärninflation är att energipriser kan svänga mycket upp och ner. Man vet aldrig vad som finns i säcken och därmed dölja ett, ett mer verkligt pristryck. Ja. ja, men Henry Olsson tycker inte att argumentet håller eftersom Även om andra priser hoppar upp och ner nästan lika mycket. Ja, man undrar ju lite grann så här, i, i verkligheten, då, hur fan är det där? Menar de på allvar att vi har folk? Det, det, det här är ju den frågan som reser sig nu. Menar de på allvar nu att vi har alltså folk i de här befattningarna, på de här nivåerna, till de här lönerna och uppgifterna? som inte begriper hur pengar skapas och vilka konsekvenser det för med sig till de här rådande förutsättningarna. Allvarligt talat, då måste jag torka andra ögat. Då blir jag ledsen. Men så kan det väl ändå inte vara? Eller ska de säga då efter när vi fattar ingenting av det här. Mm. Ska de gå ut på gatan sen efter och säga det? Och, och gå ut på gatan och säga att de fattar, det vet jag inte riktigt hur de ska hantera heller. Men... Det verkar ju väldigt konstigt. alltså. Uh. Och, och Olsson är dessutom kritisk mot myndigheten som publicerar inflationssiffrorna. Så här långt har Statistiska centralbyrån, SCB, valt att inte alls räkna med hyrorna som betalas av alla svenskar som bor i andra hand i sina inflationssiffror. SCB, Karlavägen 100, Garnisonen. Världens första... <laughs> Kom igen nu! Uh. Varifrån kommer det första centralbanken? Mm. Mm. Ja, men då liksom. Ingen var med uh, ifrån Sverige och BIS kanske. Nej, men Ingen Felix sommer. Nej. England, guldmyntfoten, tyska banksystemets reformation. Ja, uh, och krigets frånfälle. Ja, uh. ingen var med där i den svängen heller. Nej, nej. Mm. Var inte med och startade i Nej, nej. Inte alls. nej. Sverige äger väl ingenting i BIS heller? Vi hade tur. Vi fick en liten ägarandel ändå, på något konstigt vis. Ja, och Dessutom är jag säker på att ja, om de där fick hålla så fick vi option på de andras delar också. De hade väl inget val, antar jag. Nej, i vanlig ordning. Adolf Hitler verkar inte haft någon ordning eller så, aning. Ja. Ingen ordning och ingen aning kanske? Ja. Eller aning och ingen ordning? Ja, det får vi väl veta så småningom antar jag. Ja, Olsson rekryterades i alla fall till eh, Riksbanken i januari 15. Bara några veckor senare fattar banken ett historiskt beslut. För första gången någonsin sänkte banken räntan till minus. Jag kanske är Olsson som ska skriva eftermälet i det här då. Henry Olsson stod bakom beslutet, men när banken senare samma år beslutade att sänka räntan ännu mer, ja, då fick han nog och röstade emot, inte bara en utan två gånger. 16 till 17 med oförändrad minusränta gjorde han inga reservationer mot besluten, men, men enligt Olsson fanns hans avsmak för minusräntan hela tiden kvar. Och I början av 18 blev han den första att rösta för att Riksbanken skulle höja räntan då. Mm. Ja, det skulle dröja nästan ett år innan höjningen kom, men Olssons försök att höja räntan gjorde honom känd som Riksbanken kanske största motståndare till minusräntan. Och han har den uppfattningen fortfarande idag. Ja. Förutom att minusräntan kan leda till att folk måste betala pengar för att ha dem på, bank, på banken, då, så finns det också en annan kostnad med att ha negativa räntor. Att folk tycker det är väldigt konstigt, säger Henry Olsson. <laughs> ja, intressant. Det är inte så bra för förtroendet, helt enkelt, för systemet. Nej, nej, nej. nej. Det är konstigt. Det sitter hårt där i folksjälen. Ja. Strax innan pandemin gjorde till slut Riksbanken som Olsson ville. Den höjde räntan till 0 Där låg den sen kvar i två år trots att inflationen steg kraftigt mot slutet av perioden och till slut landade på över 4 den högsta noteringen Sedan inflationsmålet infördes nästan 30 år tidigare. Man bara... Ja, det är face på den, alltså. Ja... Det är konstigt alltså. Ändå valde alltså Riksbanken att inte höja räntorna den här gången. Rösta inte ens Olsson för en höjning. Äh, både han och resten av bankens beslutsfattare trodde att den höga inflationen var tillfällig eftersom den förklarades helt och hållet av stigande energipriser. Jaha, ja. <laughs> ja, annars hade det kommit fram att en ökande cirkulerande penningmängd inte alls hade med ökade priser att göra. Den mekanismen är liksom fortfarande, den väntar fortfarande på sin beskrivning. Ja. Det var ett tangentbord alltså. Sådär. Ja men tänk hur det är alltså. Det här är lite komiskt nästan alltså. Ja. Ja. Den förklarades helt och hållet stigande energipriser. Ja det är inte konstigt att jag får sitta där med säcken liksom. Mm. Idag tycker Ohlsson att det var stort misstag att inte höja räntan. Det blev inte bra alls där. Säger han. Nej. Nej. I boken underkänner Henry Olsson Riksbankens försvar att även andra prognosmakare missbedömde inflationsutvecklingen. Ja, man kan väl säga så här. Alltså. Men, men skulle man ha agerat annorlunda. Då hade man stått inför feta just nu. Då hade man nödgats förklara hur det kommer sig att inte det finns någonting som heter skuldmättande. Och det, det går inte i det här. Nej. För då är ju liksom systemet helt borta. Ja, men om det kan bli skuldmättat, vad är vi på väg någonstans? Du, nu då, Monne. Hur kan det då bli? Vad kan hända då på slutet? Då? Ja, vad kan hända då? Nej, då kan man ju säga att det kommer det bli brist på säkerheter. Så kan man säga. Mm. Ja, kollateraler. Ja. Kommer det bli brist på. Det duger inte bara Blankoskulder skulder liksom? Nej. nej, det går inte obetalbara skulder i bokföring. Det finns rätt många sådana i svensk bokföring kan jag säga. Faktiskt. Och man får beskylla sig själv om man har stått och supportar det här. Och, och jag, jag känner inget som helst dåligt samvete. Jag har stått ja, i, i vart fall 20 år och tjatat om det här nu. Över 20 år. Alltså. Ja, <tryck> ja, och, och Jag tyckte det var ett riktigt dåligt argument alltså. Och alltså. när man försvarar sig med att även andra prognosmakare tyckte det var miss, att man missbedömde inflationen. Riksbanken är inte som alla andra, Riksbanken ska inte vara som alla andra. Eh, ja, jag tycker att man kan kräva mer av en centralbank, skriver Olsson i boken. Och jag vet inte vad han menar att man skulle göra. Då. Och, och eh, Det är klart att eh, en digital centralbanksvaluta är ju en sak givet att centralbanken... Eh, ja, står under befolkningen och samhällets kontroll. Och, och då är det ju, går det ju bra med antingen det är krypto eller vad det är för någon uppbackning. På det här då liksom. Det kan vara guld, det kan vara krypto, det kan vara olika saker. Bara. Det kan vara olja, energi och så vidare. Så. Mm. Men det här är alltså rena jävla lekstuga nu och det håller på att balla ur fullkomligt. Och Det här är ju liksom, det är stor humor och ingenting annat. Mm Sen beslutar i alla fall då... Ja, så han funderar mycket på varför banken reagerar så sent. Ohlsons slutsats är att Riksbanken fokuserar för mycket på siffrorna och inte tillräckligt mycket på så kallade kvantitativa data, alltså information som inte är exakt mätbar men ändå viktig. Eftersom den till exempel bygger på intervjuer och uttalanden från företag och organisationer. Ja, jag vet inte. Mm. I boken citerar Henry Olsson ett konjunkturbrev från bransch och arbetsgivarorganisationen Livsmedelsföretagen släpptes fram flera månader innan Riksbankens beslut att hålla räntan oförändrad trots den höga inflationen. Vad kommunicerar man med dem för egentligen? Tror. Mm. Ja, vad har det med prishöjningar att göra? Kan jag i alla fall föreställa mig. Eh, ja. eh, en rätt fundamental anledning till att man kommunicerar med dem. Mm. Man kan ju säga att om vi gör så här. Så, så är den förväntade reaktionen att det ska bli så här. Och, ja, man kan ju säga, man kan kalla det för en uppmaning, att, eller, eller för en uppmaning då att höja priserna till exempel. Prissänkningar har vi ju inte sett så mycket röken av, men höjningar har vi sett mer av. Och det är klart att höjningarna går snabbare nu på systemets sluttamp eller slutfas. I slutfasen då alltså. Mm. Ja, det är klart. Skuldmassan tycks ju öka väldigt snabbt i alla fall. Ja, och Riksbanken har en, hade ändå ännu tidigare gjort en egen företagsenkät. I den lyckades, lyder ett intervjusvar så här att någon gång måste prisökningarna börja synas för vanliga konsumenter. Men Riksbanken valde inte att inte höja räntan. Ja. Sen kom kriget i Ukraina, energipriserna steg ännu mer inflationskrisen blev ett faktum. Och Riksbanken höjde till slut räntan, men inte tillräckligt mycket och inte tillräckligt snabbt. Det anser i alla fall Henry Olsson jag vet inte om jag ska, vi ska tro på det där riktigt. Vi vet inte om vi har Olsson här, men, men ja. Jag tycker att vi skulle ha tagit i mer för att snabbare komma till toppen och sen komma ner igen. Ja, det sa jag redan då, säger Olsson. Ja. Ja, men alla de här skulderna som inte kan betalas, vad tar de vägen då? Mm. Hur blir det med dem? Det kan man fråga sig. Ja... Hur Riksbanken har agerat sedan dess och vad den behöver göra framöver vill Olsson inte uttala sig om, men han utesluter inte att Sverige återigen kan få nollränta. Nej. Det går ju inte att ut utsluta det. Detsamma gäller återgång till minusränta. Ja, men, men, men man, man, man ska bara ha minusränta om man absolut behöver det, säger Olsson. Ja, men vet alltså? Mm. Bankernas skuldgivning, ja. Skapandet av lån. Ja. ja, jag vet inte. Konstigt alltså. Eh, Olson tror inte att priserna kommer att öka mer än tidigare framöver. Jag ser inga tecken på det. Jag tror att det finns långsiktiga krafter som handlar om efterfrågan och, och, och global konkurrens som gör, många saker, gör att många saker i ekonomin kommer att vara som det var innan inflationen tog fart. Mm. Ja man vet ju inte riktigt. Mm. Det här systemet Hur ska det gå med, ska det gå med de privata bankerna? Mm. Behöver vi dem? Vad ska vi med dem till? Tror jag jag sagt i andra sammanhang. Kanske det gäller det här också? Vad är det de sköter för någonting som är så viktigt? Ja. Ja. Det samma sak med skattekonstigt egentligen alltså. Mm. Men det förutsätter ju nästan då att man har kontroll på skapandet av pengar, för det ska funka. Mm. Så är det ju. Ja, jag tror någon har tänkt på det. Jag är helt säker på att de har tänkt på det. Jag vet precis att de har tänkt på det här också. Sådär. Mm. Och som sagt, Ingves sa i en intervju i Svenskan sagt att Sverige borde byta kronan mot euron. Och Olsson vill inte svara på vad han tycker men är tydlig med en sak. För att Sverige ska kunna ansluta till euroklubben måste det hållas en ny folkomröstning. Och vad, vad fan spelar det för roll vilket namn vi har på våra räntebelastade skulder? Är det, blir det ändras funktionen i form av räntenivå, nominellt belopp och löptid? Är det någonting som förändras av att kalla det här för olika saker? Jag vet inte. Eller vi kan ju kalla det vad vi vill. Ja, det kanske är konstigt det där. Jag tror inte alla tänker riktigt på det där. Ja, svensk ekonomi har vuxit mer än eurozonen. Vi exporterar mer än vi importerar. Det svåraste som finns är att göra växelkursprognoser. Men det finns väldigt många faktorer som talar för att kronan borde stärkas, säger Olsson. Mm. Vi är ett litet exportberoende land, ja. Ja. Men frågan är vad fan vi exporterar. Det här måste man tänka på och ta hänsyn till. Faktiskt. Ett sätt att värna kronan är att medverka till att vi kan göra omedelbara betalningar i, till andra valutor. Ja, det här med valutahandel. skapar det. Är det produktivt eller? Är det mycket produktivt eller är det bara lite produktivt? Ja, det vet inte jag. Äh. Ja, han tyckte om sina år på Riksbanken i alla fall och längtar inte tillbaka till strålkastarljuset. Och, och, och han fick, när han skulle ha möte med, med journalister, fick han tillgång till många riksbankskommunikatörer som hjälpte honom inför intervjuerna. Samtidigt upplevde jag att journalisterna inte alltid hade haft lika stora möjligheter för förbereda sig. Personligen var det ju väldigt bra att jag var väl förberedd inför intervjuer, men jag upplevde ibland att medierna inte haft samma chans att förbereda sig, att det fanns en obalans och att makten har förskansat sig. Ja, är det så att makten skulle ta chansen att ha näsvisa journalister som ställde rätt frågor för att klarlägga att hela det valutafinansiella systemet var ren och skär bluff, ett bedrägeri? Jag tror inte det. Nej, jag tror inte man har haft råd att ta den risken. ja Ja... Vad ska man säga? Mm. Det är speciellt alltså. Och Boris Johnson har bytt frisyr alltså. Ja, Konstigt. Han börjar likna den här killen på BBC, va. Top of the Pops, va. Han som var kompis med prins Charles. Han skrev, var till och med rådgivare åt prins Charles. Va? Ja, just kommer ni ihåg honom? Ja. Det där var skumt, var det inte det? Och han kände väl... Maxwell, va? Robert Maxwell, tror jag han kände. Jo, det gjorde han. Och Robert Murdoch också, faktiskt. Ja. Och Robert Maxwell fick en dotter som hette Ghislaine Maxwell. Ghislaine Maxwell. Har ju varit någon form av, har haft, har haft någon relation med Epstein. Och Epstein ska visst uttalas i något sammanhang. Det var Meghan Kelly som sa det. Ja. Någon som inte gillar Tyler, Taylor Swift där, ja. Ty. Mm. Ja. Och Boris har ja, vind i håret skulle man väl kunna nästan säga då. Och han är olycklig över att Kiev inte får slå in i Ryssland med en västländska långdistansvapen. och Enligt Daily mig är politiken besviken alltså över att visa huset inte godkänner det här steget ens efter mötet mellan Joe Biden och Keir Starmer. Ja, jag vet inte. Jag tror att det är Jimmy Saville. Alltså vilken jävla lirare. Varför börjar Boris Johnson se ut som Jimmy Saville för? Mm. Boris vet hur man spelar för att vinna. Så någon annan. Det var konstigt sagt, tycker jag. Ja, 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 ja. Ja, Ja, mm. ja och eh, ja. Hon, Madame Taylor Green där, Marjorie, va? Ja, där. Mm. Den stora majoriteten av amerikaner stödjer inte det här med att finansiera och hålla det här äh, Ukraina-Rysslands-kriget under armarna. Nej. Äh, amerikanerna vill då fixa till sina egna problem och säkra sina egna gränser. Och, ja... Och, och de här besluten som nu tas de, ja, de accelererar bara kriget och, och vad som kan leda till tredje världskriget. Jag uppmanar alla amerikaner att engagera sig i det här, för ingen av oss skulle överleva ett kärnvapenkrig. Och ja, USA kom till Ukraina och ja, klev i det här, den här konflikten med Ryssland och, och, och vi skulle bara lämna det där, säger hon. Menar, ja, det verkar ju rätt sunt alltså. Mm. Ja, konstigt alltså. Och den här Abdu Alaudinov ja generalmajoren i Ryssland, han... Ja, tycker att de här tjetjenerna som har torskat och, ja, och blivit krigsfångar och, och, ja, som sagt... Ja, och inte har något giltigt förfall, så att säga. De, tjänar ingen återkomst kort sagt. Och, ja, de dömde sig själva till skam och vanära. Det kan bara tvättas bort med blod. Eller som Vladimir Putin så... Ja... Jag vet inte vad man ska kalla det för någonting men, men i alla fall... Eh, ja, i sinistert? Nej men i alla fall... Han ja, uttryckte att de skulle kvarstanna på platsen och det blir ju det lite samma sak då kan man säga då. Ja, det där är ju speciellt alltså. Mm. Faktiskt och ja, det här med Selenskis fredsplaner och, ja, jag vet inte, det är väl ingen som tar selensk riktigt på allvar längre heller. Det är inte så mycket att ta på allvar. Och, och när det gäller så att säga den operativa verksamheten, den kinetiska operativa militära verksamheten då. Oaktat om det, det är reguljär eller paramilitär verksamhet. Ja. Nu är det ju som det är va? Skulle man väl kunna säga. Oj. Ja, faktiskt. Det är ju undligt egentligen hur långt det här kan behöva gå alltså. Mm. Faktiskt, det måste jag ju säga. Man får nästan lite sådär... Uh, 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 man undrar ju lite, så där, va, va, varför slår det inte bara stopp? Jag tror jag vet vad det är, alltså, det är ungefär som när man resonerar i termer av att när jag berättar om Eva så räcker det. Jag kanske berättar lite om monetär mekanik Okej, okay, jag tar lite om strategiska förträngningar och sådana här grejer. Och ostinska kompanier och sådana här prylar också. Då. Mm. Men det var ju inte över tio år sedan. Mm. Man tror lite för gott om andra människors vilja att ta till sig ny information. Vilja att kritiskt utvärdera sina egna känslogrunder och värderingar. Jag tror att det är där det ligger mycket det här. Ja, jag vet inte. Mm. Ja, varför... Nej, ja och att Ryssland delar kärnkraftshemligheter med Iran skapar oro för USA och Storbritannien. Mm. Ja, vi får väl se, som sagt. Det kan man ju säga. Mm. ABB Atomia. Ja. Mm. så. Och en litauisk utrikesminister, Landsbergis, han begär att väst ska attackera Ryssland nu. och Jag tror inte längre vi kan förbli tysta eller stilla kanske. Och Ukraina måste ha en klar väg till riktiga säkerhetsgarantier alltså. Mm. Inte de här vi skriver på nu alltså. De enda säkerhetsgarantier som han tror i artikel 5. Alltså hur många stridsvagnar gick det åt för oss och våra allierade för att ja, trycka ut Irak ur Kuwait? Och, ja, ungefär 4 000. Hur mycket folk då? 800 000. Och, ja, vi har möjlighet att stoppa boten nu, säger han då. Mm. Ja, jag vet inte. Ja. Mm. Som sagt. <laughs> det är lätt att överskatta människors förmåga och vilja. Så är det. Mm. Och Ian tycker jag att det, i alla fall så, så med de här storvulna uttrycken så, så hoppas han i alla fall att, att han tar fanan och går först i ledet som en riktig ledare nu här alltså. Ja. Det kan man ju säga. Så visar det sig att amerikaner i Kongo där. Mm, 37 personer dömda till döden. Alltså tre amerikaner av dem då. Från det här misslyckade kuppförsöket i maj. Ja. Det är ju konstigt. i är blågula tröjor. Ja, vad fan ska man säga. Mm. Det är fan med speciellt alltså. Varför har de det på sig för? De håller på i Ukraina. Okej, okay, då vet vi. Då vet vi. Ja. ja. Det är ju för jävligt alltså, kort sagt. Och ja, det kommer ju bli liksom någonting helt eh, makalöst av det här. Vad det lider. Det är inte så mycket att be för alltså. Mm. Ja, och Sverige kommer att erbjuda ja, migranter som har ett medborgarskap 34 000 dollar om de frivilligt åker ur landet. Alltså, de åker tillbaka till landet de kommer ifrån. När vaknar befolkningen egentligen? Det kan man ju fråga sig. Mm. Ja. ja... Jag vet inte, tycker jag verkar jättekonstigt. Att det ska behöva sådan dramatik alltså. Och nu tappar myspanelen dem. Nu kommer inte i då. Eh, eh, tal för ett hot sina attackerar hela Aviv alltså. Eh, vi pratade om sist sista, med sandalerna och, och pilbågarna och, och sen hade de medeldistans. Va? Nu börjar det hända grejer alltså. Att hot sina attackerar Tel Aviv och, och raketer som avfyrades av eh, soldater från Ansar alla rörelsen reste sig och alltså, flög 2000 kilometer och träffade en transportinfrastrukturanläggning i Israels huvudstad. På vägen flög hon förbi två stycken amerikanska jagare och en fransk fregatt som inte lyckades skjuta ner <laughs> Ja. <laughs> ja, det var inte så bra kanske. Ja, mm. Ja vad det nu var för någonting. Och mir betalningssystemet förbereds för driftsättning i Iran. Det håller för närvarande på att integreras med Irans Chetab och kommer att börja verka i landet inom sex månader. Det kan vi nog räkna med. Ja Det uppgav den iranska ambassadören i Ryska federationen Kassem Jalali vid sidan av Brics mediatoppmötet, Ja. Det var väl konstigt. Mm. Ja och. Eh, ja, Peskov han, han har massa idéer och alltid. Nej, det har han inte. Men vi, vi kan väl säga så där att de får ju liksom hela tiden sopa ihop efter allt det andra. Och Man följer då den här situationens utveckling den här speciella militära operationen och ja, kontrollerar hela tiden situationen och att målen uppnås. Och ja, De har resurser helt enkelt, fullkomliga, fullkomligt tillräckliga resurser i det här och den här kommer att drivas i mål. Ja, säger de det så ja, är det väl så liksom. Mm. Och när det gäller då de här två gökarna, MI6 och CIA-cheferna, eh, Moore och Burns. Så. Ja. <laughs> Vad ska vi med dem till? Helt enkelt. Ja. Uh. Det är ju märkligt. Och när Trump uttrycker att han hatar Taylor Swift och ger sig dessutom och Nasdaq stoppar försäljningen utan att ha rättsligt stöd. Och är det nog då är det nog allvarligt. En... Speciellt i man kan säga alla fall det är mer händelser från förra veckan i alla fall. Kan man säga. Det är helt säkert. Det är helt säkert. Ja. Och, och sen var det väl det där konstiga med... Ja, vad ska man säga? Nu? Med Kamala där och hundarna och katterna. Man. Det visade sig att det var en, till och med en lag instiftad mot det där beteendet 2018. Det är precis som vi visste om att det skulle komma. Vad var ju konstigt. Ja. Vad märkligt. Mm. Och, och, och hur är det egentligen med det här? Om och, och nu Kamala har fått alla de här grejerna innan. Frågor och allting och står och ljuger hela tiden där och säger att vi har inga stridande förband igång och de här killarna som sitter i någon kära där, flygplan där och tittar på Kamala då och börjar gapa. Men vi då, vi då, vi då, inte vi då. Men jättekonstigt. Hon ljuger om allting alltså. Alla sakerna dessutom. Det är precis som att det var planlagt alltså. Orkestrerat. Är inte det konstigt? Ja. Och det innebär ju någon, i någon mån att det har varit valinterferenser i hela det här. Men hur blir det då? då? Om det har varit valinterferenser? För så mycket kan vi konstatera att oavsett vad som händer i det här valet, och kanske inte oavsett så, men det kommer i alla fall inte bli godkänt valresultatet. Ja. Skulle Kamala, de lyckas fuska till det där så mycket som, så att de får tillräckligt med röster för att... Alltså så mycket poströster och såna här skit alltså. Mm. Då finns det ju såna här... numera säkerhetsförordningar som att det... Nej. Det går inte. Det verkar ju som att det här... Blir, och, och skulle då... Donald Trump vinna så kommer ju Demokraterna under inga omständigheter godkänna det. Nej, och då kommer försöka släppa lös helvetet på jorden eller i alla fall inbördeskrigsmässigt så mycket de kan. Jag skrev ju det för då många, många, många år sedan, långt innan valet där dessutom att han ja, får nog åka hem till inbördeskriget. Jag trodde då att så tänkte jag då. Men sen tänkte jag sen då att ah, de måste ju ta reson. Hur liksom. jävla illa kan det vara? Lite Kreugervarning på den. Då. Ja, det kan man väl säga. Ja, moves and counter var för någon som sa. Jag. Ja, det där är ju lite speciellt. Och när doktor Gill inte vill supporta Kamala. Man undrar ju då vad Joe Biden har att berätta egentligen. Skulle kunna berätta. Mm om hela den djupa staten. Det kan vi nästan utgå ifrån skulle kunna vara en hel del. I alla fall bra så jävla mycket mer än Hunter Bidens laptop. Även om han har tre upplagor. Och var inte han, Höll inte han på med något på 80-talet? Som... Jo, men då gjorde han ju, just den gjorde Raoul Wallenberg till Amerikansk hedersmedborgare, den andra amerikanska hedersmedborgaren. Den första var ju Martin Luther King, var det, var det inte så? Eller vem var det? Ja, jag tror det var det. Mm. Mm. Och sen var han på Kreml också där. Angående de här papperna, de här som Stalin ville hålla fram som utpressning mot dem som hade samverkat med nazisterna sen långt före 1938. De försökte jobba Biden få tillbaka. Och så kommer han ju från Delaware naturligtvis. Då glömmer man bort ibland. Mm. House of Sweden, igen. Ja. Det, det något, någon lokal där kanske. Ja. Jag vet inte. Jag ska inte säga att det ser jävligt riggat ut, alltså, men... men äh, ja. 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 Det ser ut som de försöker och försöker men det skiter sig hela tiden. Fattar de inte eller kan det vara så att de är motarbetade? Kanske. Eller kan det vara så att de kanske är medvetna och faktiskt måste samarbeta? Eller kanske till och med några av dem har samarbetat hela vägen? Förut var skillnaden mellan konspirationsteorier och fakta ungefär ett år. Nu hinner vi knappt med. En eller två dagar max alltså. Timmar till och med. Drar någon till och med. Sant ändrar man till då. Ja, ja men det är ju sant. Det är ju knappt någonting alltså. Nej, nej. Ja, fler gängkriminella i bolaget bakom S lotteri? Och jag vet fan inte. Alltså. Det här är liksom... Jag tycker det är bedrövligt att det ska behöva så mycket klarläggning utan reaktioner alltså. Penningtvättare, gängbrottslingar och en av tolvåriga Adrianas mördare. Flera personer kring kolcentret som sålde Socialdemokraternas kritiserade lotter pensionärer kan kopplas till organiserad brottslighet. De där ska ha sålt på lotter till dementa också för säkerhetsskull. skull. Bolag har haft hög personalomsättning och många kriminella har jobbat där genom åren uppger flera källor till SvD. Skandalen kring Socialdemokraternas lotteriförsäljning växer. Under lördagen berättar Expressen att en försäljningschef på eh, teletjänstbolaget Effective Communication som anlitades för att sälja S-kontrollerade kombispelslotter har ett kriminellt förflutet. Personen har varit efterlyst för brott i Sverige samtidigt som man arbetar på teletjänstbolaget Ja, bolagets Barcelona-kontor. När han anställdes var detta okänt för oss, skriver Effective Communications till, ja, vd då, till Expressen. Och personen ska ha förekommit i flera utredningar om skjutningar i Malmös gängmiljö, enligt tidningen. SVD kan nu avslöja att fler personer kopplade till företaget har brottsligt förflutet. SvD har lyckats identifiera fyra personer som har arbetat åt i communication och förekommer i domar eller utredningar kopplade till organiserad brottslighet i Sverige. Och Det här är mycket allvarliga uppgifter säger Socialdemokraternas partisäkerhet Thomas Bodin i ja, en skriftlig kommentar till Svenskarna. Bolaget börjar sälja Socialdemokraternas lotter i maj 22 enligt DN. Mm. Nej, det är inte det här är riggat? Då. Ja. Och den första personen SVD hittade, en man i 25-årsåldern, dömdes sommaren 24 till 14 års fängelse för medhjälp till ett mord. försök att få grova vapenbrott. Hösten 23 ska han ha kvitterat ut inkomster från bolaget under tre månader, enligt en liten polisutredning som gjordes när vapenbrotten utreddes. Den andra är en man i 30-årsåldern som enligt sin öppna LinkedIn-profil arbetat med rekrytering inom bolaget fram till 23. Två år tidigare dömdes han för penningtvättbrott för att ha hjälpt till att flytta pengar från ett bedrägeribrott Ja, från ett bedrägeribrott. Ja. Dessförinnan hade han dömts för flera stölder, olaga hot och narkotikabrott. Den tredje är man 30 i 30-årsåldern som polisen kopplar till Dalenätverket. Han dömdes 23 till 3 års fängelse. Det är Fox alltså. Det är Rävisen alltså. Ja, ja. ja konstigt alltså. Ja. Ja. Och han dömdes för att ha haft två pistoler och förvarat en handgranat som användes vid en sprängning i Stockholmsområdet. En polisutredning som ska han ha kvitterat ut lön från Effective Communication under 22. På en LinkedIn-profil med exakt samma namn presenteras han som säljare i bolaget. Ja. En av de män som mördade 12-åriga Adriana i Norsborg 2020 kan kopplas till teletjänstbolaget via inkomstuppgifter i polisens utredningar. Vid taxeringskontrollen som gjordes under Adriana-utredningen uppgav han att han arbetade på tele tjänstbolaget under 2016. Hur länge och med vad framgår inte av undersökningen. Ja, kombilotteriet drivs genom S-ägda Kombispel som har lejt ut försäljningen till ett teletjänstbolag. Det låter ju som de ja, har tagit ner flaggan sådana helt och kanske. Mm. Men blir det något kvar av det där då? Kan man verkligen visa att de inte vetat om det här och sen att det här har fortgått med deras goda minne? Ja, den frågan lär ju behöva sitt fullödiga svar, alltså. Det har jag svårt att tro, alltså. Men, men, ja. Försäljningen av lotter ger partiet och ungdomsförbundet SSU stora inkomster varje år. Förra året fick partiet drygt 9 miljoner kronor och SSU drygt 6 miljoner. Jag vet inte vad jag ska säga. alltså. Ja, det viktigaste för svensken är att tiga tycker Mats Lindqvist. Ja, för annars blir det dålig stämning. Kärlek går nog väldigt mycket djupare än vad vi kan förstå. Ja det kan man säga. Lättare att peka finger åt andra än att ta tagit sina egna problem. Men till slut kommer vi inte undan ändå alltså. Nej, så är det. Så är det. Mm. Och, och ja. Ett attentat eller inte ett attentat så alltså. En 58-årig byggnadsarbetare skriven på Hawaii som flera gånger gripits för brott och som uttryckte sig kritiskt om Donald Trump. Detta vet vi om den misstänkte skytten då alltså. Det är TT, AP och AFP alltså som har skrivit Det här. kan man ju säga är denna... Eh, ja, Djupa Statens centralavdelning alltså. De som pysslar med centrala saker alltså. Sådana saker som berör alla. Människor som jobbar på centralavdelningar, de Ska man vara ytterligt försiktig att prata med alltså. Mm. Det, det är bara så alltså. Mm. Det låter väldigt oskuldsfullt och är sällan detsamma alltså. Nej. Och det här hände alltså på söndagen igår då, alltså. Klockan 19 svensk tid när ex-president Donald Trump spelar golf på Trump International Golf Club i, i Florida tillsammans med sin bidragsgivare Stephen Whitcoff. Ja, och det här är enligt AP. Då. Och de var vi femte hålet när de hörde ett poppande ljud. Alltså. Och Man hade sett en gevärspipa sticka ut genom ett stängsel på golfbanan. Och återigen var alltså, hur var det ens möjligt? Alltså Mannen flydde och när han upptäckts och vaktstyrkan öppnade eld mot honom. Han träffade inte. Inte? Jaha, förra gången var de att träffa honom i alla fall. Trumpa fin befann sig ungefär 400 meter från de misstänkte skytten när agenterna ingrep. De omringar Trump och förflyttar honom snabbt till ett klubbhus på golfanläggningen. Ett vittne ska sett mannen springa ut från buskarna och in i en svart Nissan. Kvar på platsen vid buskarna hittades ett automatgevär av typen AK47 med kikarsikte och en kroppskamera. Ja, och sen körde han ut på väg I95 norrut, utan sen greps. alltså Han var obeväpnad. Ja, konstigt. Väldigt konstigt. Senare under kvällen gick FBI med att de utreder händelsen som ett mordförsök på Donald Trump. Det är oklart om den gripne själv var Det där med att hålla på med att meddela en massa jävla saker. Ska det inte vara tyst egentligen först då? Ja, vad, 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 vad gör man sådär för? Det är lite grann som att militären nu för tiden alltid talar om precis allting de ska göra. så Överraskningsmomentet har gått förlorat. Vi får ju hoppas att Donald Trump faktiskt Håller det här luftet nu alltså? Att återinföra överraskningsmomentet i militära Vänta nu ska vi tänka efter. Eh, han lär ju inte kunna vara med och något mer val än det här valet. Så kan man säga. Det tror jag inte på. Så när fan ska han göra det då? Jag tror inte Jag tycker kanske det är kanske ett storvulet det. Pompa, ståt och fyrverkerier. Ja, men det vet man ju inte. Nej. Och han är i alla fall oskad och han skriver på sociala medier att han uppskattar alla lyckönskningar och tackar särskilt Secret Server för att de månat om hans säkerhet. Ja, Jag undrar om han inte har rökt ut några ytterligare i de här sammanhangen av det där gänget som vi inte är riktigt säkra på vad vi ska med till då. Nej. Nej, det är konstigt alltså. Mm. Och, och, och som sagt. Äh, ja, behöver det vara när de har gripit som alltså, är inblandad? Kan det vara någon annan? Ja, jag vet inte. Vad kan det vara för någonting? Och Finland är ju vårt och det vet vi ju. Och, och Sverige får huvudansvar för en ny Nato-bas i Finland. Och Det blir Sverige som får ledare den nya Nato-basen som ska placeras i norra Finland, erfar Svenska Dagbladet. Och man gör det så att finländarna kan fokusera mer på försvaret i de södra delarna, säger en källa med insyn. Alltså. I juli kunde svenskarna avslöja att Finland kommer få en ny Nato-styrka med placering i finska Lappland. Och styrkan är så kallad framskjuten landstyrka som inom Nato kallas för FLF. Forward Land Forces. Även en nato stav för markoperationer ska placeras i utlandet. Den nya NATO-basen kommer att lyda under svenskt befäl. Det uppger flera av varandra oberoende källor. Ja, det gäller ju att man får tag i folk som inte springer i Pridetåget och alltså kan hänföras till någon form av ja, opolitisk ordning då kanske. Mm. Ja, vi får väl se om det blir med det där tror jag. Mm. Ja, och, och det blir svensk huvudansvar då, för det här säger en källa med god insyn i Försvarsmakten. Det innebär att Sverige kan komma och leda den samlade styrkan över tid och bland annat att inneha che chefsbefattningar och bemanna huvuddelarna av staben. Det kallas för Framework Nation inom NATO, där en nation, i detta fall Sverige, utgör den militära ryggraden och leder förband som andra NATO-länder bidrar med. Att ha huvudansvar innebär att man har ansvar för den högsta ledningen att leda styrkan och ha dugligt, dugliga förband i den. Det blir därmed den centrala uppgiften, när Sverige säger en stabsofficer på högkvarteret. Och det kanske man... ja. Som sagt, det kanske har gömt sig någon och annan bland pappershögarna där, inte vet jag. Um, för svensk del kan det bli aktuellt att skicka omkring 20-50 svenska officerare till nato i Finland erfar SVD. Den svenska bemanningen kommer enligt SVDs källor att vara permanent. Medan bemanningen och själva styrkan kommer att utgöras av olika länder. Personalen kommer att vara svenskar, men det kommer också att finnas personal från ja, bland annat Finland och Norge uppger en källa. Den svenska personalen kommer troligtvis att plockas från olika delar av Försvarsmakten. Enligt svensk... Svenskans uppgifter är det sannolikt att arméförbanden i norra Sverige blir högt prioriterade för uppgiften då de är utbildade och tränade för dessa förhållanden. Vi har en hel brigad som ligger i Boden och mobiliserar vi den tar det bara några dagar och sen rullar den in i Finland, sa en källa vid ett tidigare en, en, ja, tillfälle. En mindre del av personalstyrkan kommer troligen också från USA. Men hur, sagt, hur exakt den kommer att vara utformad har man inte sagt någonting om Men, och, och, men i Försvarsmaktens budgetunderslag från maj framgår i planeringen att svenska förband ska förstärka något norra flank i Finland med markförband samt flyg och marinstridskrafter. och ja och att NATO-basen får svenskt befäl handlar om att möjliggöra att Finland får mer resurser att fokusera på försvaret av för de södra, mer tätbefolkade delarna av landet, säger en källa med insyn. Ja, de har ju inte något riktigt sånt där fördrag, de är inte så många. Och om Finland är ensamma måste, ensamma måste de i första hand prioritera Helsingfors. Men med stöd från andra länder, som Sverige, kan de också försvara norra, norra Finland bättre. Och, och Då kan de försvara både Helsingfors och den mer öde norra delen av landet, fortsätter den här källan. Då också. Och, och den militär som finns i finska Lappland är främst värnpliktiga soldater som genomför sin militära grundutbildning i framförallt sådan kille som deras utbildade, utbildande officerare. Samt deras utbildande officerare. Där finns också jägarbrigadens organisation som utbildar förband för norra Finland i den finska armén. Finland har heller inte stående arméförband med yrkessoldater så som till exempel Estland, Lettland och Litauen har och som också är frontstater mot Ryssland. Detta på grund av att Finland försvar bygger på ett Ja, På måndag ska statsminister Ulf Kristersson träffa sin finska motsvarighet Petteri Orpo i Stockholm och ska bland annat diskutera det försämrade säkerhetsläget i Europa och samarbete inom Nato. Efter mötet väntas de hålla gemensam Presskonferens alltså på måndagen idag. Mm. Ja, det är ju spänt. Så Finska Indien ja, ja men så kan man säga. Faktiskt. Mm. Och, och som sagt den här dammen i Polen, det är ju lite speciellt där. Måste man nog säga. Ja. Så, och nu går det ju faktiskt undan här då i, i det här. Måste man ju säga. Faktiskt. Nu har vi kört igenom allt senaste då. Eh, Prinsessa eller vad säger där va? Prinsessa var det. John Bauershagen. sagan det där konstigt? I dagens läge. Att den där dyker upp i flödet. Det tycker jag var konstigt. Uh. Nej, inte Lapplands illustrationer, tidigt 19. Hundratalet. rörelse, Moberg. Förlisning. Huskvarna. Symaskin. kanske. Jag vet inte. Tustar. Uh, faktiskt. Uh, John Bauer. Ja, precis. Bra. Karin Almqvist. Mm, så är det ju. Det är Bauer. Uh, Sagan om Ädeltjuren Skutt och Lilla Prinsessan Tusbot. Där, ja. Precis. Um. Ja. men jag tyckte nästan nej, med, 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 inte bortbytningen utan den här.. Ja, lille Vilva Allerman då. Och de här stora trollen. Jag vet inte liksom.. Mm. Ja Det var ju mycket sensmoral-grejer i de här grejerna. Det ska man nog komma ihåg alltså. Ja, kanske det är värt att läsa den då. Mm. Unik nordisk sändning om svaret på Putins krig. Ett unikt program samla public service-bolagen SVT, DR, NRK YLE, ministrar Sverige, Danmark, Norge och Finland för att ställa viktiga frågor om vad kriget i Ukraina betyder för oss här i Norden. Det kanske är så att de andra saker vår. Mm. Ja, det behöver ju inte ha varit så hela historien. Det är inte det jag säger utan det jag säger egentligen då kontextuellt är väl att eh, ja... Efter telefonen, om man säger så här i så står det 80% av informationshantering. Och då kan man säga om samma jävla lökar här i Norden. Nokia gills inte, de kastar gummistövel liksom. Och de har aldrig haft något att säga till om egentligen. Det var inte så att man lät dem ha kvar det där. Nej. Inte som, nej, nej. Inte ens en Bo som griper. Alltså. Nej, nej. Ja, vad kriget i Ukraina betyder för oss här i Norden. Ja. ja. Ja, det där är speciellt alltså. Ja, man så, så man får inte gå för fort fram när den, den kognitiva dissonansen liksom. Ja. Det är ju speciellt alltså. Mm... Ja, jag vet inte. Mm... Ja... Som sagt, att politikerna har någonting att göra med verkligheten här. Ja, Det är lite sorgfälligt om man, om man lever kvar i den villförelsen. Då får man nog fan säga. Alltså. Ja. Det måste man ju säga. Mm. Faktiskt. Mm. Och Ukrainas utrikesminister godkände Polens uppmaning att inte betala bidrag till ukrainska flyktingar. Nej, de ska vara hemma och ta värvning alltså. Ja. Så att de kan mobilisera fler. I Implicit innebär ju det att den ukrainska befolkningen faktiskt måste ta sig samman. Stridna pågår inte överallt och folk sitter på sina händer fortfarande. Det där duger inte alltså. Det duger inte. Mm. Och fortsatt teknikstrul hos SEB. Ja. Och den har reklam med för Swedbank. Mm. Kan man ju tänka på kanske. Ja. Faktiskt. Ja, och så kom det en bild på ryska BTR-80. Ja. Det mest förekommande pansarskyttefordonet i världen alltså. Mm. Uh, Toyota Isisen hade ingen chans. Ja uh. Och det går sådär för Beyoncé. Ja, uh. faktiskt. Det går fort nu tycker Körling. Ja, det kan man säga faktiskt. Ja uh. Rheinmetall, eller MAN, har fått ett kontrakt. Eller vunnit ett kontrakt på 48 stycken HX8-hjulingar. Alltså. 8 gånger 8. Protected military trucks for Swedish Archer artillery system. Ja, uh, De ska flytta på den här alltså. Hm. Varför byta? Vär duger inte den här jävla gamla dumpen då längre? Nej, kanske inte gör det. Uh, men varför? vad ska de med där till då? Kanske de här neutrala ska ha förband. Mm. Det kanske är något? De som har dragit nytta av alla krig får betala för de enda väpnade styrkor som finns och de ska kunna sättas in överallt. Mm. Jag vet inte hur de tänkte där, men det, det kan ju vara så alltså. Det kan ju inte vara Guds mening i alla fall. Att det är sådana här substantiella belopp som nu är frågan om som ska användas för krig alltså. Nej. Det verkar inte rimligt. Det gör inte det. Nej. Och en dumper med haubits fast grön. Ja, nu är ju inte det där samma sak som den där dumpen som vi har nu. Det är inte. Och Taylor Swift förlorar mer än 100 miljoner följare. Ja, det är dubbelt så många som Blondinbella hade ju som besökare per dag. Alltså, det är 50 miljoner ett tag där. Mm. Ja. Taylor Swift har fortfarande 484 miljoner följare på Instagram och har inte lagt ut något mer sedan i april i år. Ja okej. Okay. Hon har fortfarande 284 miljoner. <laughs> ja, som sagt, och Boris är i farten. Och det har vi tagit upp. Och ja det är ett problem då för västvärlden och, och det säger James Rubin, chef för amerikanska utrikesdepartementets Center for Global Engagement. Och, och, ja. En av anledningarna till att stora delar av världen inte har stött Ukraina så mycket som man skulle kunna tro att de skulle vara beredda att göra, det, är på grund av RTs breda räckvidd. Ja. Det är för jävligt alltså. Ja. Propaganda, desinformation och lögner sprids i miljoner människor. Om inte miljarder äh, runt om i världen. Jaha. Och, och USA motsätter sig att folk får information. mer mer den här George äh, Greasy James Rubin? Ja, en amerikansk äh, ja, medborgare som kallas för jude som har operativ i äh, smutsiga statliga angelägenheter i Clinton-administrationen vid tiden för Natos aggression mot Förbundsrepubliken Jugoslavien. Bara den högra handen till den nu avlina Madeleine Albright. Ja. Han är kopplad till Hillary Clinton, Wesley Clark, Jim Carrey mm. och andra högt, högt uppsatta kriminella. Var det inte Wesley Clark som var i Restjugoslavien förresten? Mm. Han är inflytelserik på Blomberg och andra stora mediehus. Alltså. Ja. För oss serber kanske mest känd som make till den ökända Amman på för närvarande frånskild. En CNN-propagandist som under bombningarna av ja, eh, ja, Jugoslavien ja, eh, då, var den mest högljudda i den globala demoniseringen av Serbien med sina falska rapporter. Ja. Var det någon mer som var där nere då? då? Mm. För mer än ett och ett halvt år sedan var James Rubin på uppdrag i Montenegro och Nordmakedonien i syfte att lägga ner RTs representationskontor på Balkan Innan dess anslog utrikesdepartement 800 000 dollar till kampen mot rysk media och inflytande från Balkan. Om du undrar var bottarnas löner och, och smörgåsarna på våra andras proriska kanaler kommer ifrån? Ja. Ja, jag vet inte. Man kan ju tycka det här är jättekonstigt. Alltså. Mm. Och Israel levererar amerikansk flygplansteknik till Ryssland. Ja, mer än 160 försändelser mellan åtminstone mars 22 och maj 23 till företag på Maldiverna och Förenade Arabemiraten för slutleveranser i Ryssland. Vad konstigt. Konstigt alltså. Ja. Ja, man är ju kanske emot den djupa staten då, Israel numera. Det kan ju vara så. Mm. Och är det samma man som godkände försäljningen av vapen till Ryssland som... Ja, emot en djupa statens styr i den. Vår man nästan säga hej Netanyahu va? Ja, det kan man ju säga. Mm. Jaha och eh, som sagt det är det här med biologiska projekten i USA med biologiska vapen och Ukraina. Det har avslöjats en massa nu och, och Ja, vad ska man säga egentligen? Det är ju liksom ingenting att... att alla har ju vetat om att det är så här i åratal alltså. När vi till och med skulle ta hem de här och, och grejer. Ja, ja. Det är speciellt alltså. Och affischer i Italien då som uppmanar till fred med Ryssland. Det, det är ju lite konstigt alltså. Ja. Det, det verkar konstigt. Ja. Vi vill ha fred. Vi vill inte ha krig. Nej. Ja, det är märkligt. Mm. Det är på hela taget rätt så dramatiskt det där med, med liksom att inte. Det håller ihop i. i... Två poler längre. Faktiskt. Mm. Ja, som sagt. Det är speciellt alltså. Och John Bolton är en sansad människa så han, han tycker i vanlig samtalszon att, att han... Och han hotar helt enkelt Vladimir Putin med döden då. Ja. Om man använder kärnvapen i Ukraina alltså. Ja, ja det är ju konstigt alltså. Mm Ja, ja, det är som sagt det är svårt nu med... Ja, så... Och... Eh, Ericsson conquers the US. Alltså, den där är lite speciell. Alltså. När kommer man tillbaka? Till USA, hur kom det sig? Vilka var chefer? Vilka beslut fattades? Av vem? I vilket syfte? egentligen? Och Det här reser ju frågan... då. Hur fan länge har man haft koll på topplocket? Och det är väl som vi brukar säga. Där, ja. Det är fan frågan om. Alltså, med första gången AI kom upp enligt Mark Wallenberg var väl då 78. Och vi som sagt... Mm. Ja, det är ju konstigt alltså. om man ju säga. Det är det verkligen alltså. Ja. Faktiskt, tänk vad man kan genomföra med kontroll över telekom. Ja. ja. Mm. Som sagt, och de här killarna i flygplanet. Alltså alla gamla sanningar är slut. Ja, precis. Som jag sa tidigare. Mm. Ja. Och det är också så att man följer nu allt som händer på internet på väldigt noggrann nivå alltså. Mm. Det ska man tänka på nu. Det är viktigt alltså. Jätteviktigt. Faktiskt. Mm. Ja. Jag vet inte egentligen vad, vad det där med syft bakom saker och ting. Alltså. Mm. Antingen är det ett enskilt vinstmaximeringssyfte eller också så är det ju ja, på allmänhet bekostnad. Eller också är det för allmänna. Då. Men det brukar ju ganska lätt att kristallisera ut vilket som är vad i det här. Det blir i alla fall inte svårare. Nej, det blir det ju inte. Och som sagt, varför har inte Kamala Harris gjort allt det där redan? Som att säga att hon ska göra om hon blir vald till president. Ja, det kan man ju faktiskt fråga sig. Mm. Och som sagt Megan Kelly där ja. mm. Och Stacke Karlsson. Och Epstein. Mm. Det finns en filminspelning alltså. Men när han var död då så vet hon kände till det i alla fall. Mm. Så kan man ju säga. Ja. Mm. Och de här två programledarna för den här debatten... Det verkar inte gå så bra för dem heller. Jaha. Uh. Nej. Fake news, alltså, säger någon här. Då, då. Uh. Varför slår det så mycket, då? Uh. Man kan säga så här. Nu får man tänka på vad man skriver. Vi följs väldigt noga och, noga och mäts nu. Alltså. Ja, det må ju vara fake nu Så kan det vara naturligtvis. jag säga det. Ja. ja. Det är speciellt alltså. Mm. Det är mycket speciellt nu. mm. Och det blir inga konsekvenser av det här och ingen förändring i opinionsbildningen. Mm. Och hon har 284 miljoner följare. Mm. Varför inte 284 miljarder först? Eller så? Ja, jag vet inte. Det är som liksom det är liksom. Mm. Det är ju så. Och här var ju en annan grej, ser jag just nu. Den är tillbaka här. Alltså. Den här de har de lagt tillbaka den. Det var ju konstigt. Ja, den var ju, fick jag inte, den tog de bort alltså. Det här med Kid Rock och det där alltså. Ja, det där är lite speciellt. Mm. Stolen meme, ja. Mm. Ja, Marie Antoinette. Ja, jag vet ju inte det här med biljettförsäljningen. men det här är ju liksom en media torsk för Taylor Swift fast hon är en psyop. Det här är ju liksom. Ja. Faktiskt. Taylor Swift is not a psyop. Ja, ja, men fint då. Då är det väl så. Och, och det är ett jävla, ett jävla tjat om det där. Och, och sen det blir det ännu värre med den här kungafamiljen i Norge som så blir den svenska. Kungafamiljen, ursäkta mig. Ovanpå det här. Jag vet inte faktiskt. mette jag ja. Mm. Ja. Och hon som dessutom inte har ett dugg att göra med hon, vad som säger, Hon säger så hon. Ja, hon beklagar att hon inte undersökte Epsteins... Ja, uh, uh, noggrannare. Mm. Det är ingen risk att det finns Insultningar med Epstein. Tänk om det finns kopplingar till Epstein i det svenska kungahuset. Vem kan det vara? Ja, jag vet inte vem är det som har. Ja, Hon är väl gravid också dessutom har jag för mig. vad det dessutom så till att skattemyndigheten, den amerikanska alltså. Har full tillgång till hovets ekonomi. Mm. Ja, vad kan det bli av det här? Varför spar man det så länge? för? Ja, det är därför det är hela statsskick som rivs ser det ut som. Där kan man ju ställa sig frågan om inte det här som är Sanna Marin och hennes små utsvävningar så. Mm. Undrar om inte hon har någon mer koppling till någonting? Ja, man vet ju inte. Faktiskt. Ja. Zelenskyj tror att Trump kommer att stötta honom i Svenska Dagbladet. Han är övertygad. Ja. Han är övertygad om att Donald Trump vill att Ukraina besegrar de ryska invasionsstyrkorna. Jag trodde han ville att det skulle bli fred. Ja. Jag pratade med honom telefonen. Jag är väldigt jag säger han. Ja, jag vet inte. Mm. Och, och dessutom var vi som vi har sagt tidigare då. Ett, ja, Taylor Swift, där var det väl någonting med Gaza också. Va? Ja. Och, och ja, vad ska man säga? Northvolts räkning för brandbilen hamnar hos Kronofogden. Och har Mixan mixar inblandad i allting överallt nu och det går bara dåligt för alla. Ja, vad konstigt. Jag vet inte fan. Ja, det där kan man ju fråga sig. Ja. Och, och den här Marius Höjby, eller Borg Höjby, har ett grips av polisen igen. Det är ju otroligt alltså. Ja. Och en gigafabriken, ja, så att säga planerna var storslagna, en jätteartikel. Ja, från gröna drömmar till finanskris, det har all Mix i bakgrunden, samma sak med Permaskand I Ljungaverksfabriken där, och tungvattnet och, och, och... Vad kan det här vara för någonting? Mm. Ja, men vad de ska göra däremot är inte lika lätt att se, men det finns säkert teknologi för... ja. Dessa som gjort sig rika i gröna omställningsprogrammet utan något som helst intresse för ett bättre samhälle, som det mesta. Ja, eller ja, kan man ju säga. Men det kan, behöver det vara så egentligen? Då, I grund och botten. Undrar om det här kanske inte bara är steg på resan. Det, ja. så. det ska komma någonting, men frågan är vad. Det, det finns förhoppningsvis en strategisk planering under de här utvecklingarna. Mm. Faktiskt. Ja. Och Nato kunde gjort mer för att förhindra Ryssland som invasion av Ukraina, säger Stoltenberg. Ja, det vet jag inte. Vi kunde ha gjort mer. Och det är liksom samma bedrövliga soppa som alltid. Ja. Och, och det är väl inget anmärkningsvärt i det alltså. Och en sak är klar. För att avsluta kriget måste det förr senare till dialog med Ryssland och den måste baseras på ukrainsk styrka, säger han. Mm. Ja, annars behöver man ju inte prata alls med dem, alltså. men... men mm. Och är man tillräckligt stark så är ju inte Ryssland där, så det blir ju lite... Ah! Jag vet inte. Men, ja... Och Ryssland har tillräckligt med konventionella vapen för att utplåna hela den ukrainska huvudstaden, säger Medvedev. Och, och Rysslands f.d. president och nu mina biträdande chef för Ryska säkerhetsrådet i ett uttalande på Telegram. Det skulle kunna bli landets svar om Ukraina får långdistansvapen från väst med avsikt att använda mot mål inne i Ryssland. Han hävdar också att Ryssland skulle kunna använda sig av kärnvapen sen ukrainska styrkor tagit sig in i Kursk-regionen och menar att det är inte är nödvändigt. Istället kan Ryssland använda sig av ny vapenteknik för att ödelägga Kiev. President Vladimir Putin varnar tidigare i veckan Nato för att konsekvenserna av att donera den här typen av vapen till Ukraina. Om så sker kommer vi med hänsyn till den förändrade konflikten att vidta lämpliga åtgärder baserade på det hot vi står inför, säger han. Ja, det är mycket röda linjer överallt alltså. Mm. Och ja, som sagt, det är mycket röda linjer och ja, jag vet inte om det där med... Mm. Ja, vi, vi struntar det. Och samma sak med, det där med flygplansteknologin där lite grann. Ja. Och... Ja, jag vet inte. Totalt sett så... När vi börjar komma tillbaka till Kirby och de här grejerna. Det, det, det är väl som det är alltså. Ja. Det, det, blir lite, det blir ju lite löjeväckande faktiskt, det får man ju säga. Ja, faktiskt, så är det ju. Och FSB avslöjar brittisk spionageverksamhet i Moskva och diplomater samarbetar med oppositionen. Och, och det är dokument som inte av ryska kontraspionage. det heter det Smash fortfarande förresten undrar jag? Um, har avslöjat betydande aktiviteter av brist, brittisk underrättelsetjänst i Ryska federationen, som verkar under sken av diplomatiska officerare vid den brittiska ambassaden i Moskva. Enligt denna bör informationen verksamheten redan 2014 då London inledde en som syftade till att dra in världssamfundet i den globala konflikten. Och Kontraspionat-tjänstemän fokuserar särskilt på strukturen och arbetet i det brittiska direktoratet för Östeuropa och Centralasien som förnyades 2014 för att svara på de nya utmaningarna. Och, ja, detta direktorat var en viktig del av Storbritanniens strategi i regionen och leddes av Eh, en Martin Harry som arbetar på ambassaden i Moskva från 14 till 17. Hans närvaro, liksom andra brittiska diplomater aktiviteter i Ryssland, pekar på ett djupt nätverk av underrättsagenter som försökte påverka situationen i landet. Och, och frågan är väl hur mycket sånt här som kommer nu? Och det kommer komma mycket. Det är helt säkert alltså. Ja. Faktiskt. Det är bara så. Ja. Och ja, portugisiska helikoptrar, brandhelikoptrar. Ja, ja, men. Mm. Och i eh, Tyskland då så. så eh, redovisar man hur det vält redovisar att i på bordellerna där så är det nu 50 av uh, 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 personalen som är ukrainsk då. Det. Och, och det, det är ju jättekonstigt för det där är ju numera, la, la, eller ja, det är numera sedan 2000. Å tror jag det var, 2001, 2002 var det. Det har varit lagligt sedan 2002 inklusive bordellhållning som nu kräver registrering och licensiering enligt nya lagar. Alltså. Och, och jag vet inte, du kan alltså ingå i ett anställningsavtal med en bordelloperatör och få tillgång till socialförsäkringssystem, sjukvård och äldreomsorg, arbetslöshet och pensionsförmåner genom att jobba på bordell i Tyskland. Och nu är det fullt med ukrainskor där alltså. Och, och vad säger RFSL undrar jag? Ingenting alltså? Nej. Vad konstigt. Ja. Ja, konstigt. Och Conny handlar till med att eh, ja, de, är, de prostituerade är för gamla. Så, så De bryr sig inte, de bryr sig bara om barnsex. Alltså. Ja, det kan ju vara så, faktiskt. Ja. Det är ju deprimerande nog så, att det kan vara så ens. Mm. Och Det kan som sagt inte bli en kärnvapenkrig för det kommer drabba hela jordklotet. Alltså, man, ingen kommer gå fri i det här. Ja. Ja. Och, och ja. Som sagt det är. Ja, Och det finns ett propagandaministerium och i Storbritannien som för ett hybridkrig mot Ryska federationen. Och, ja, som vi just berättade här. Och, och, Ja, det där är som det är, alltså. Och ja, det där kan vi väl... Nu ska vi se om vi hittar där. Och där. Ja. Det, det går ju lite om och om igen där. Då. Mm. Och Justin Trudeau, han tycker minsann att det ska vara kärnvapenkrig. Och indier, ja. Det är ju konstigt, det där med... I Norrland har vi ett och sen har man gjort humorprogram av det där med fåordigheten och bristen på ja, nyanser i språket. Ja. Och folk skrattar åt eländet. Alltså. Det är sorgligt. Vars? Vart då? Var åt heter det. Aha. Sörland? Nej. Landet söder om heter det. Mm. Mm. Och heter det någonstans är det söder som riktning. du heter det sydvart. Mm. Ja, det här och så här kan man ju hålla på. Man blir galen när man ser det här. Alltså, hela tiden. Faktiskt deprimerande. Nej, så farligt är det inte. Ja. och Ja, det där med IMF och, och nu är det ju liksom som det är helt enkelt. Och jag vet inte om vi har någon mer som vi måste ta upp i det här. Jag kommer inte ihåg. Naturligtvis Donald Trump då i allt det här. Och, ja, hur går det här egentligen? Ja. ja, de kommer ju aldrig godkänna valet. Så mycket är det så det blir militärt. Någonstans i det här måste det till militär för att bryta utvecklingsriktningen. Mm. Som sagt, och det här med ja, jag säga, kröningen av Joe Biden. Det var som det var. Va? Mm. Och det här med Donald Trump i bakgrunden och två stycken marinkårssoldater. Men inte vilka som helst. Nej, nej. Så, alltså. Mm. Ja som sagt ansvarstagande eller ansvarsutkrävande och den enda vägen framåt. Och framtiden för den amerikanska republiken står på spel alltså. Det här blir Watergate gånger tusen. Ja så är det ju. Med det kära vänner så tror jag vi har kommit igenom det här. Ni ska ha det största tack. Som vanligt ja, Jag får önska er en trevlig måndagkväll och så syns vi och hörs vi på onsdag. Trevlig kväll.